Jag har 20 gånger 10 stycken tredjedelar. Då tar jag 20 och multiplicerar det med 10 så får jag det till 200. Och så sen så trean, jag ska ha ingenting att multiplicera det med så trean får hänga kvar. Sen är det så att 200 det är ett tal som inte är delbart med 3, alltså kan jag inte förenkla det här på något sätt utan det här är mitt svar.